görs ofta anmälningar till polisen om försvunna personer. Det här scenariot vill visa hur räddningshundarna kan användas. Letandet börjar då. Han åker omkring med bil. Och så sätter man in räddningshundarna i arbetet. De förbereds med att sätta på utrustningen. Tecken och sen så spårningsutrustning. Föraren läser in sig på kartan hur han ska lägga upp söket. Hundarna är utrustade med pejlingsutrustning. Den här hunden har en GPS på sig så att man kan se hur långt ifrån föraren befinner sig och i vilken riktning. Hundarna arbetar en i taget, en söker och en går och vilar in till föraren. När hunden lägger sig ner får föraren en signal till sin pejl och kan då snabbt hitta platsen där hunden har lagt sig.